Vilken maffia sätter priserna på maten? I oktober steg matpriserna i Sverige med över 17% jämfört med förra året. Så det är inte underligt om du känner dig fattigare, men någonting är konstigt. I våra grannländer ökar inte priserna lika mycket. I Norge, Danmark och Finland var ökningen lägre både under september och i oktober. Priser går närstatliga Konjunkturinstitutet, som hade räknat med lägre matprisinflation, påpekar även att priser på varor som vete och matolja gått ner sedan Ukraina-krigets början i och med att exporten återigen kommit igång. Till och med världsmarknadspriset på kaffe har minskat, vilket vi ju inte ser ett spår av i butikerna. Jag skulle, rent spontant, säga att vi har blivit blåsta. Självklart påverkar sådant som osäkerhet i säkerhetspolitiken och en svag krona. Men mest av allt beror priset på din matkasse av att några få jättar, ICA, Coop och Axfood styr priserna. Och de har nu tagit chansen att höja dem, rejält, men ändå upp eftersom världsmarknadspriserna nu sjunker så skulle man ju kunna tro att även priserna i butik skulle gå ner. Men det tror jag när jag ser det, en lösning, om jag får vara lite wild and crazy, vore faktiskt att införa konkurrens även när det gäller livsmedel. Anta exempelvis att vi inför en regel som säger att om någon livsmedelsskötte får mer än 15% av marknaden i Sverige, eller över 50% lokalt så ska den brytas upp i mindre delar. I ett slag skulle de olika delarna av vad som idag är ICA och Coop behöva konkurrera med varandra. Tror ni att de skulle kunna ta ut dessa överpriser på kaffet om kunderna hade någon annanstans att gå? Glöm det! Dela mattjättarna i andra länder, som USA, är liknande förslag vanliga. Och historiskt har man även gjort just så, vilket mycket riktigt har lett till lägre priser och bättre konkurrens i många branscher. Men inte i Sverige, över 17% i prisökning på mat är inte motiverat. Inte heller att man håller uppe priserna i butik trots att världsmarknadspriserna går ner. Som enskild konsument kan man inte göra så mycket, men det finns faktiskt ett helt politiskt område som kallades konsumentpolitik. Konsumentminister, det finns till och med en konsumentminister. Han heter Erik Slottner och kommer från KD. Vad han gör om dagarna vet jag däremot inte, men en idé vore att börja ställa krav på en lite mer aktiv konsumentpolitik igen. Man skulle kunna börja med att tillsätta en utredning om att bryta upp de stora livsmedelsjättarna i mindre bitar. Bara hotet om detta skulle sannolikt få saker att börja hända. För så länge vi bara knyter näven i byxfickan när vi står där vid kassan så kommer inget hända. ICA gjorde förresten en historisk rekordvinst på 6 miljarder förra året. Det är därför den kopp kaffe du just nu dricker är den dyraste, någonsin. Asterisk, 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 texten är ett utdrag ur förra veckans veckobrev från Aftonbladets ledarsida. Prenumerera på Anders Lindbergs veckobrev här, publicerat, 27 november 2022, kiloliter. 16.